Välkomna till den första föreläsningen då. De flesta av er, om inte alla, kanske redan har lyssnat på live då på introduktionsföreläsningen där förutsättningarna för kursen gick sig igenom. Kommer såklart fortsätta lite med det här, va? Vi hann ju inte gå igenom precis allting här, men under den första föreläsningen så ska vi ta upp lite saker i anslutning till den här. Och kan väl börja då med egentligen navet i hela kursen, som är kursens webbplats som ni borde komma åt via ett schema och en länk där. Och då bör ni mötas av någonting i den här stilen. Där kursen har ett antal olika resurser, aktivitetskontroll, den är lite utgråad, den är inte aktiverad än. Den aktiveras först den 12 september så att ni kan gå in och fullfölja aktivitetskontrollen genom att välja en grupp som ni ska gå med i där. Sen alla föreläsningar och sådana här saker som har med föreläsningar att göra, det hittar ni just under föreläsningar. Och föreläsningarna här då. Det är ju en länk som leder rakt in i kursboken. Kom loss då. Här får vi köra som kockarna, vi har någonting förberett. Föreläsning 1 här nu då, där hittar vi nyckelorden, sådana saker som jag kommer att prata om under föreläsningen. Det är de här begreppen som jag pratar om, datatypen, number, string, boolean, object, type of, operator, aritmetisk operator, bla bla bla. Det här är ju bara för att ni, om ni inte har kurslitteraturen till hands, utan ni vill söka information på egen hand på andra ställen, då vet ni vilka begrepp, i alla fall på svenska, som man ska använda för att hitta annan information runt omkring det jag står och pratar om. Sen vad de här grejerna heter på engelska, det får ni väl lära er under resans gång då. Jag kommer att prata svenska under hela kursen, eller svengelska blir det ju eftersom det är så fruktansvärt mycket engelska uttryck. Kurslitteraturen är på engelska. All material som ni kommer läsa troligtvis som har med JavaScript att göra, som ni hittar på andra ställen, kommer vara till 99% på engelska. Det är bara att vänja sig. Men det är de här svenska begreppen då som jag kommer att prata om under föreläsningen. Och PowerPoint-presentationen som jag kommer, eller PowerPoint är det inte längre, utan nu är det faktiskt en JavaScript-presentation som jag kör. Eller kommer att köra. Hittar ni under föreläsningsmaterial HTML, eller HTML-presentation på svenska. Där hittar ni alltså exakt de här saker som jag kommer att prata om och visa bilder runt omkring under föreläsningen. Om det är något exempel och sådana här saker som jag drar här som är lite mer omfattande, då kanske det ligger en länk här under föreläsningsmaterial också. Varför gör jag då på det här viset då? Och många av mina kollegor också. Jo, det är jätteviktigt att sitta antecknande, men ni ska inte skriva av allting som finns på bilderna eller som jag visar här, va? Då går för mycket tid åt för att härma eller skriva av det som jag har här, så lyssnar ni inte på vad jag säger. Utan ja, det är jätteviktigt att ni lyssnar och noterar saker och ting såklart. Men ni ska inte behöva börja med ett tomt ark för varje bild som jag visar, va? Inspelningar. Ja, den här kursen har gått några gånger. 2019, den är ingen aktiv länk än så länge eftersom det är ju den här föreläsningen. Men vill ni sitta på eländet, höll jag på att säga, ifrån 2018, 2017, 2016, 2015, fine, bra, då har ni inspelningarna från första föreläsningen i kursen, några år tillbaka. Och det här gör ju det att, är det som så att man är på och hemskt gärna vill ha själv ett högre tempo i kursen, varför man nu skulle vilja göra det, så kan man ju såklart beta av föreläsningarna innan jag håller dem. Genom att titta på föregående års föreläsningar. De är inte exakt likadana kan jag ju säga, men det är ju samma saker som tas upp eftersom det är samma kursplan som ligger i botten. Sen efter den här föreläsningen hoppas jag innan jag behöver åka hem att jag ska hinna producera den här. Så att jag kan lägga ut den i spellistan som finns på YouTube som är knuten till kursen.
Då kommer också den här länken att tändas. Va? I kustlitteraturen. Då är det schysst att vi har kustlitteraturen på nätet också. För då kan vi länka rakt in i kustlitteraturen här. Och det är precis det som jag har gjort här. Så introduction, kapitel 1, values, types and operators and program structure. Ja, där hittar ni de sakerna som jag kommer att prata om under de här 2x45 minuterna. Kommer att ramla in lite på kapitel 3 också som handlar om någonting som heter funktioner. Oerhört övergripande det här, va? Så det ni kommer att syssla med. Jag menar, nu är det 2x45 minuter som den här kursen idag som ni lägger på den här kursen plus introduktionen i för sig på lite drygt 45 minuter. Men det är 4 timmar totalt som ni ska lägga på den här kursen idag. Så då har ni några timmar över och då får ni syssla med efterföreläsning eller efterläsning. Det vill säga att ni får gå igenom de här sakerna och kika på det efter föreläsningen. Va? Är man en slug student, en bra student, då ska man ju se till så att det här blir en efterläsning för er. Så att ni är förberedda innan ni kommer till föreläsningen och hänger med ungefär på det som jag kommer ta upp på föreläsningen. För då kommer ni ha så mycket större glädje och nytta av själva föreläsningen i sig. Så här har ni hela kursen, föreläsning 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det är bara att sätta igång och kika på det här. Bara. Men hitta den studieteknik som passar er. Men min erfarenhet är att om jag går till mig själv då, för det är väl bara utifrån den erfarenheten och några tusen studenter kanske. Så har man mycket större behållning av någonting som man känner till någonting om. För då är inte allting jag säger sprillans nytt, utan då har ni ju läst det och kanske bildat en någon liten uppfattning runt omkring. Och sen när jag står och pratar om det här så kan ni verkligen fokusera på de saker som ni inte har förstått istället för att fokusera på allt som jag säger eftersom ni inte har förstått någonting än så länge, kanske. Här har ni verktygen. Kursens webbplats, här hittar ni föreläsningarna och de kapitel i kurslitteraturen som förekommer och kanske även externa resurser. Det finns något skägg som vi brukar kalla det här. Äldre företrädesvis vita herrar som har skägg som har gjort en massa för datavetenskapen. Och i det här fallet JavaScript. Det finns massvis med kvinnor som har gjort, om vi ska hålla ett genusperspektiv på det här, massvis med kvinnor som har gjort oerhört mycket för datavetenskapen också. Men kanske inte just kring JavaScript, utan då handlar det kanske om att vara ansvarig för operativsystemet som användes av månlandarna för 50 år i år sedan var det, va? Kommer jag tyvärr inte ihåg vad hon heter nu, hon som var ansvarig för det. Vi har ju någon äldre kvinna då, för lite längre sett, som hette Ada. Det var hennes namn som gav språket Ada dess namn. Så det kryllar av både kvinnor och skägg som har gjort en hel del för datavetenskapen och Crockford här är ett skägg. Han har väldigt mycket uppfattning om hur man ska använda sig av JavaScript, vad som är bra och vad som är dåligt. Jag har en bok på kontoret, ja jag har faktiskt en fysisk bok, ja, som är ungefär så här tjock, som behandlar allt som JavaScript kunde fram till version 5 ungefär eller någonting sånt där istället. Sen har den här Crockford skrivit en bok då, The Good Parts. Den boken är så där tjock. Så JavaScript är sådär tjockt, sådär mycket kan man göra med JavaScript. De bra grejerna som finns i JavaScript kan man sammanfatta i en bok som liksom är en tiondel av den här som tar upp allting. Man kan göra allt i JavaScript på gott och ont. Allt. Men kursens webbplats, där hittar ni saker och ting. Spellisterna från föregående år, de hittar ni just under rubriken föreläsningar, så där hittar ni spellisterna från allting. Allt ifrån våra videologgar, Johan och jag som brukar spela in det på fredagar företrädesvis, till rena föreläsningar. Det hittar ni här från 2018, 19, 16 och 15 också. Den är tom 2019 för jag har inte hunnit fylla på med kursintroduktionen här, men här läggs alla länkar
till de producerade föreläsningarna. Kursinformationen likväl som den här föreläsningen, den finns ju redan att nå på någon URL på YouTube i rått format så att säga, men det är ingenting som jag kommer ihåg i huvudet vad den är för något. Men allting som har med föreläsning att göra, i alla fall, och material och inspelat och allting sånt där, det hittar ni på kursens webbplats och kursboken som ni hittar en länk till från kursens webbplats. Va? Men här hittar ni föreläsningar, övningsuppgifter som är till exempel till den första delen på lite varierande nivå som har lite kreativa namn, eller ja, namn i alla fall, inför futtiga funktioner, knivskarp, HTML, sorterad kopia, vad det, ja, vad det nu är för någon rubrik, men det är övningsuppgifter. Som inte jag bryr mig om ni gör eller inte, men gör ni dem inte så blir det väldigt svårt att genomföra examinationsuppgifterna som finns här. Och det är liksom det är två delar som man examinerar här nu då i ett provmoment då. Så då är det den praktiska delen av den examinationsuppgiften, sen så är det den muntliga examinationen också då, va? Ja, är man orolig för hur det här kan gå till, om man är frågan till hur ska vi göra här, och kan vi titta lite på det där, vet hur långt det där klippet nu än är, det är nog inte många sekunder som det där är, som beskriver, alltså, jag vet inte om du beskriver väl, men det är en beskrivning av hur en muntlig examination kan gå till, va? Så behöver det inte vara sprillans nytt för er när ni ställs in inför det här, att ni kommer in på examinatorns kontor eller att vi tar kontakt med er via Slack. Det är ingen större skillnad på det här alltså, förutom den fysiska närvaron, om vi gör det här på distans eller om vi gör det här på plats här på campus. Men där kan ni gå in och kika lite på det där om ni vill, men här finns det instruktioner. Det här kommer jag såklart att prata mer och djupare om när vi närmar oss det här också. Jag vill bara visa att informationen verkligen finns här. Om ni redan nu har frågor runt omkring det så kika det här. Hittar ni inte det, ställ en fråga på Slack. Får ni inte svar på Slack, vilket ni borde få, om av någon annan kursare eller av mig, så får ni väl skicka ett direktmeddelande på Slack till mig. För jag, likväl som Johan, jag hänger på Slack. Och det här är mitt användarnamn, det jag heter i förnamn, nämligen Mats. Det är två examinationsuppgifter som ni kan hitta där. De kommer inte förändras någonting under den här kursen. De är satta. Så har ni redan jobbat med de här uppgifterna. Så är det bara grattis, då behöver ni inte göra det, utan då ska ni bara se till att ni blir examinerade. Och när jag tittade senast kommer jag inte ihåg hur många ni var som har registrerat er. Knappt 150 stycken tror jag på kursen. Det är 75 per dag eftersom vi har examinationstillfälle. Och vi är 4 examinatorer. Ja, den matten ska vi inte gå in på. Hur många examinatorer vi skulle behöva för att kunna examinera 75 stycken på en dag. Med 14-15 per skaft. Tiderna räcker inte till. Så vilken tur då att ni kan examineras i förtid genom att skicka ett meddelande till mig på Slack såklart. Och där ni talar om att ja, jag skulle gärna vilja examineras på examinationsuppgift 1. Jag har inte lust att vänta till i början på oktober för att göra det här. Då har ni möjlighet att göra det, alltså att examineras i förtid. Oj, jag hade fasen glömt att ställa in det där, eller stänga av det där. Nu uppdateras det nämligen om ni har registrerat er på kursen, om ni har anmält ett GitHub-användarnamn och lite sådana där saker. Det är det som händer när det här skriptet går. Så den muntliga examinationen, det behöver inte vara just vid det här tillfället. Det kan vara tidigare om ni så önskar. Det är upp till er själva att bestämma. Och sen är det ju som vanligt, eller så här, det gäller ju så här, alltså att är det så att ni misslyckas på den här examinationen, ni går inte upp på den ens kanske, eller ni blir underkända, vilket är väldigt sällsynt att man blir, så har ni alltid rätt till en förnyad examination, eller flera förnyade examinationer.
Tidigast 10 dagar efter ordinarie examinationstillfälle får jag erbjuda ett nytt examinationstillfälle. Men det där blir ju inget bekymmer, för ni kommer såklart att fixa det här på det första schemalagda ordinarie examinationstillfället. Men där hittar ni också de här uppgifterna. Och som den här första som beskrivande statistik som den heter, den första examinationsuppgiften. Alltså, ge inte på att göra de här grejerna med en gång. För ni ska lära er så fantastiskt mycket mer än att bara programmera under den här kursen faktiskt. Så det är väsentligt att man gör de här övningsuppgifterna. Och vad behöver man då kunna för att göra de här övningsuppgifterna då? Vad är det för förutsättningarna som man behöver egentligen få fixa det här? Och då har vi ju skrivit ett gäng guider. Och de här ligger i den ordningen man bör göra dem då. I den mån man kan göra dem. För det absolut viktigaste vi har just nu i alla fall, det är att ni ser till att skapa ett eget GitHub-konto. Vad ni nu väljer att kalla det. Det görs inte om. Huvudtaget. Och sen så ska ni tala om vilket GitHub-användarnamn som ni har för kursledningen genom att följa nästa guide av meddela kursledningen ditt användarnamn på GitHub. Och, det där har väl ett 80-tal av er lyckats med allaredan. Jag vet inte hur statusen är, för Johan skulle hacka om lite i sitt skript, men han håller på och fixa till sitt skript. Så att han kan generera upp det här på automatik så att allting blir rätt för alla. För det där vill vi inte sitta och handjaga och skapa upp allting sånt där. Men någon gång under den här föreläsningen kommer säkert Johan att avbryta med att säga nu är det färdigt för de som var anmälda precis innan föreläsningen började. Sen är det ju väldigt viktigt också då, såklart, att ni ser till att installera de här programvarorna som ni behöver för att ni ska kunna följa kursen. Och då handlar det om att vi ska använda oss av ett versionshanteringssystem här. Nu använder vi kanske inte vi i den här kursen och en del kanske kommande kurser riktigt i det syftet som det här gjort då med versionshantering, och man ska skapa branches som man jobbar mot och sen ska man mergera det här, och ni fattar ingenting vad jag säger. Kanske ni som sitter här nu. Vi ska göra det här väldigt enkelt till att börja med. Det som vi använder det här egentligen ytterst från vårt perspektiv, det är ju att okej, vi har allting samlat på ett ställe. Ni kan sitta och jobba på vilken dator som helst, bara ni har tillgång till ett repository som det heter. Där ni lagrar er kod på GitHub än så länge. Och fördelen med det här då? Ja, då gör det ingenting om er dator kraschar. För koden finns upp, vi kan plocka ner den på en ny maskin. Jättesmidigt, jättebra. Så det är bara en liksom lagringsplats egentligen för kod. Och dessutom då så kommer ni att bete er på ett speciellt sätt. Alltså ni ska ta och skicka upp med jämna mellanrum de ändringar ni gör av koden. Skapa en commit som kallas. Och så ska ni då trycka upp den committen. Då kan vi följa progressionen, förändringen av er applikation, och vi kan se hur den här växer fram. Så att det verkligen är ni som har skrivit det som ni redovisar examinationsuppgiften. Så står det då att vi förväntar oss att ni ska göra ett 10-tal, ett 20-tal commits som det heter. Då ska ni banne manna göra det också och se till så att ni har det. Är det en commit eller en två commit som man ser då liksom på en fullständig lösning med flera hundra rader kod, då blir det ju varningsflagga verkligen för mig som examinator. Har den här personen verkligen skrivit all den här koden? Alltså när det blir väldigt mycket kod som skickas in åt gången, så kan det vara ett tecken på att det är fusk om man har kopierat. Så det är viktigt att man sköter de här delarna. Sen kan det finnas orsaker såklart till att det kanske blir som det blir, att man kanske har bara ett fåtal commits eller några commits med väldigt mycket kod i. Men det är ju därför vi har muntlig examination också. Då kan man plåga den personen lite extra mycket och fråga om detaljer och allt möjligt sånt där, va?
Git var det där. Och sen så har vi då applikationsmiljön som vi ska börja köra i, nämligen Node. Idag kommer jag bara befinna mig och köra i Node och i kommandoprompten som jag kan använda mig av där. För att resten av, eller de resterande föreläsningarna kommer jag husera i något som heter Visual Studio Code. Också en programvara som ni måste hämta hem och installera. Men det ska bara vara att följa guiderna, så ska det inte vara några problem. Men det vet jag att det blir, och det är därför som vi har handledningstillfällen här också. Speciellt under första veckan, som brukar vara mycket frågor runt omkring de här delarna och installera saker och ting. Men det här är det första provet på för er som studenter. Läsa innantill och förstå det som står där och göra det som står där. Det är min erfarenhet, nämligen många lärares erfarenhet, är att det är den största svårigheten som finns, det att läsa innantill. För oftast är det som så att, jag menar, det är kurser som har gått ett antal gånger, informationen finns där. Men sen är det inte alltid att vi har fått reda på att det kanske står något fel. Och det var någonting som Johan gjorde mig uppmärksam på. Johan, jag kommer inte ihåg riktigt vad det var. Det var någonting med e-postadresser och GitHub, va? Ja, det finns någon tvetydighet där. Någonstans står att man ska ange en privat e-postadress i guiden beträffande Git när man skapar sitt Git-konto, ditt alldeles egna Git-konto. Och så någon annanstans i samma guide så står att man ska ange sin e-postadress som gäller... Jag undrar för jag inte vet vad det är för något, för jag hann inte titta på det. För att om det gäller så att säga att du har redan haft ett GitHub-konto. Men då är det jätteviktigt, oavsett om du har ett gammalt eller om du skapat helt nytt, att du någonstans anger din e-postadress som gäller till universitetet. Alltså den som slutar på @student.lnu.se. För i och med att det står .lnu.se eller lnu.se i e-postadress på någon av de adresserna som ni har listat så att säga i GitHub, så får ni tillgång till mycket mer resurser som är gratis eftersom ni är studenter. Och eftersom vi har sett till så att säga att GitHub vet om då att .lnu.se att det är ett universitet i Sverige som finns på riktigt. Ja, och här har vi studenter som läser datavetenskapliga kurser, och ja, här att de studenterna ska ha tillgång till massa resurser. Vara en månne vara för någonting. Så det är viktigt att i samband med att ni anger ett GitHub-konto anger även er e-postadress som slutar på student.lnu.se. Så där, nu har det fastän 25 minuter gått. Jag har inte ens börjat med föreläsningen. Jaha, säger Johan här också att det man får på GitHub där, det gäller i 2 år tydligen. Ja, det är lite diskussioner här ser jag på Slack här angående när man får de här tillgången till de här reporna som man behöver på GitHub. Och det trillar in allt eftersom, och det gäller alltså de som hade anmält det här strax innan föreläsningen. Om ni sitter just nu under föreläsningen och matar in någonting, så kommer det inte att hända någonting förrän, ja, jag vet inte när vi gör det här nästa körning riktigt, men det kanske blir någon gång senare i eftermiddag. Öppet material. Ja, det där pratade jag om på introduktionen, så den struntar vi. Så. Nu ska vi börja programmera mera. Det var en gång. Ja, det är nästan så man faktiskt får börja det här. För det handlar om här nu, det som vi ska jobba med, det är ettor och nollor. Vad som tur är så är ju inte det här längre på den här tiden där man gick in i en dator och ställde om en massa strömställare, vad det nu var för någonting, och så tryckte man på någon knapp och sen så senare så spottade han ut att svaret på 1+1=2 typ. Just den här sekvensen med ettor och nollor har jag för mig
bestämt att det summerar talen 1 till och med 10. Det är ett lite tråkigt sätt att skriva programkoden på, massa rätter och nollor, även om det är det språket så att säga, som datorn, som CPU, som den aritmetiska logiska enheten jobbar med, är ettor och nollor. Men det där är ju lite otympligt, minst sagt. Så istället så har ju vi hittat på, vi människor, fortsätt att hitta på och utveckla de här ettorna och nollorna till programspråk då. Så samma sak som ni ser med ettor och nollor är samma sak ungefär i alla fall. Är det det som vi kan skriva i JavaScript? Och det där är enklare, tro det eller ej. Även om det kanske är lika svårt för er om ni alla sett programkod tidigare. Det är ingen skillnad på ettorna och nollorna kontra det som står där. Men det är ju någonting som är något halvdant språk mellan människa och dator. Det som händer är egentligen att vi skriver in det här precis med vilket vanligt textdokument som helst. Sen så får vi stoppa in det som vi har skrivit i någonting som heter en kompilator eller interpretator. Och sen så dess jobb, vad är det för någonting? Jo, att översätta det här till ettor och nollor så att vi slipper skriva ettorna och nollorna. Va? Det blir lättare att lära sig det här om vi får använda oss av olika programspråk. JavaScript till exempel. Det finns några programspråk till. Hundratals, tusentals. Historien med JavaScript egentligen, var det kommer ifrån. Undrar jag om det här kommer att funka. Nu vet jag inte hur högt det här blir. Det här skulle jag provat innan. Så det kanske är som så att jag är tvungen att stänga av det här omedelbart. Eller så hör ni ingenting. Ni hör ingenting. Jättebra. Det där ni hörde var ett modem. Hur många är det som vet vad ett modem är? Ja, det finns ju några som har varit med ett tag då i alla fall. Det är något som stod och väste i ett hörn, höll jag på att säga, när man använder det för att kontakta olika typer av tjänster. Och det där tog ju en jäkla tid alltså. Sen så dök ju det här upp med webben då, som vi lite slarvigt kallar saker och ting kanske idag. Och så börjar man skapa applikationer. Och man matar in uppgifter och de där uppgifterna sen då skulle ju lagras på något sätt på servern hos det där företaget som erbjuder den här fantastiska tjänsten där jag var tvungen att registrera mig för att jag skulle få tillgång till saker och ting. Så där matar man in sina personuppgifter i form av förnamn och efternamn, kanske en adress till och med. Något användarnamn och någon e-postadress kanske eller någonting sånt där. Och då var det ju viktigt att företaget verkligen var övertygad om att han hade matat in ett giltig e-postadress till exempel. Så då var man ju tvungen att kontrollera sånt här. Verkar det vara en rimlig e-postadress? Man validerar datat alltså. Så på den här tiden då, vad gjorde man då? Ja, då var man tvungen att fylla i formuläret, klicka på knappen skicka och sen så fick man sitta och vänta. Och lyssna på modemet när den pratade med någonting annat i andra änden. Där den skickade över det, tecken för tecken för tecken. Vad det var för någonting som man har fyllt i det här formuläret. Och det här tog tid. Så när man suttit där kanske 30 sekunder så fick man ett svar. Ingen giltig e-postadress. Tror ni man fortsatte processen med att fylla i saker och ting rätt? Nej. Det gör man ju inte då, det tar ju för lång tid. Så därför så vill man ju då, istället för att man validerar det här borta på företagets server, så är det mycket bättre. Tänk om vi kunde validera den här e-postadressen ute på klienten. Så när jag trycker på knappen, pang, så får jag rakt upp i ansiktet att det var ingen giltig e-postadress. Det var därför som man hittade på det här. Ett nytt skriptspråk då som var inbäddat i webbläsaren så man kunde göra sådana här enklare saker som till exempel att validera att ett inmatningsfält verkligen innehöll bara siffror eller någonting som kunde tolkas som ett e-postadress. För att göra en väldigt lång historia något kortare eller ännu kortare eller väldigt kort kan man ju säga så här att när det här kom i mitten på 90-talet då hade det här skriptspråket som man hade plockat fram ett namn som heter Mocha. Ja, för mig det var. Det där talar inte så himla mycket om vad det här var för någonting så då döpte man senare om det till LiveScript. Och i mitten av 90-talet då fanns det ett programspråk som var glödhett jämfört med alla andra som fanns där ute. Det hette Java.
Så då bestämde man sig för att fasen, vi kallar det här, vi ska inte kalla det LiveScript, vi kallar det JavaScript istället. Det är ju jättehett med Java. Så då kan ju det här nya skriptspråket ute i webbläsarna få lite snårskjuts av Java. Så ja, då tog man namnet JavaScript på det helt enkelt. Och det var 95 och det kom ut med en webbläsare som hette Netscape. 97 så standardiserar man det till någonting som heter ECMAScript. Det var den första standarden och sen 98 så kom tvåan och 99 kom trean. Och sen fick man vänta i 10 år innan man hoppade över version 4 som de aldrig blev någon standard utan det blev version 5 som blev standard av ECMAScript. Och sen så kom ECMAScript 5.1 och sen så 2015 så fick vi någonting som man kallar ECMAScript 6 eller E6. Nu händer det saker. Det här har man bestämt sig för. Vi ska inte ha så långa perioder emellan varje uppdatering av språket som sådant, av standarden som sådant, utan vi kör en gång om året istället. Alltså när man hoppade från ECMAScript 5 till ECMAScript 6 här så var det fruktansvärt massa nya saker. Mycket av de här litteratur som behandlar JavaScript rent allmänt och artiklar och sådana här saker, då får man vara väldigt uppmärksam på när de här grejerna publicerade. För då beror det på lite om de är gamla då, va? Ja, gammalt är, kan ju vara sånt som ett år gammalt eller som i det här fallet kanske lite drygt 10 år gammalt. Då behandlar det kanske en gammal version av JavaScript, va? Så där får man vara lite uppmärksam för det är mycket, mycket stora förändringar mellan ECMAScript 5 och ECMAScript 6. Sen har man ju ett års iterationer på det här så att varje år så kommer det någonting nytt. Och nu i höst här så kommer nästa standard då 2019 och ECMAScript 10 kommer väl den att heta då. Nu är det inte mängder med saker som blir nytt utan det är kanske 4-5 saker. 10 saker, 2 grejer som blir förnyat från år till år. Så det är inte någonting helt annorlunda man ställs inför. Utan det är någon form av progression i det hela. Men det som är viktigt här i alla fall är att ni ska veta då att det här språket som ni lär er, det är standardiserat. Det är inget företag som äger det här. Det är inte som Java. Som ett företag äger, till exempel. Utan det här är allas rätt. Bara man ser till att få in saker och ting i standarden så kan man själv påverka. Jag skulle kunna sitta och skriva ett förslag här och så kommer det in kanske om 1 eller 2 eller 4 år. En förändring av språket. Det skulle ni också kunna göra. Men då måste vi lära oss det här först ju. Och det vi ska ta och göra här nu då, det är att vi ska ta och lära oss JavaScript utan webbläsare. För det är därför som jag har valt den här kurslitteraturen som jag har valt också. För den kurslitteraturen tar inte upp inledningsvis någonting som har en webbläsare att göra. Utan den fokuserar enbart på språket JavaScript. Ihop med en miljö där vi kan exekvera då JavaScript. Och den där miljön som vi ska använda oss för att exekvera JavaScript är det som heter Node.js. Det är också det här ett öppet källkodsprojekt som lever och utvecklas och det kommer nya versioner med jämna mellanrum. Så är det som så att ni installerar Node.js och så ser ni då att versionsnummerna stämmer inte alls överens med det som står i guiden som jag har skrivit. Vad har det väl att göra med att har de släppt en ny version som inte jag har hunnit föra in i materialet än? Så det ska ni inte vara så bekymrade över om det är som så att versionsnumren inte riktigt stämmer överens. Så det där har lite att göra med vilket operativsystem man sitter på också för den delen. Men JavaScript och Node och sen så lika med vad då för någonting? Jo, ett textbaserat gränssnitt. Så vi ska inte hålla på och kladda med massa fönster och annan grafisk presentation på något sätt i den här kursen. Vi ska inte skriva några serverapplikationer i den meningen att vi ska kunna svara på någonting som heter vi kan väl kalla det HTTP requests. Utan konsolapplikationer rätt och slätt betyder helt enkelt textbaserade applikationer. JavaScript skriver ni, vi kör det genom någonting som heter Node.js och så får vi upp ett kommandofönster på vår egen dator där det kommer ut text på det ena eller andra sättet beroende på vad det är för någonting vi ska vilket problem det är som vi ska lösa alltså.
Nu ser jag inte varför jag har valt en sån himla ljus färg, men här nere så finns det någonting. Där det står JavaScript-kod och så skickas det till någonting som heter V8 som i sin tur skickas över till CPUn, maskinkod, så datorn kan hantera ettor och nollor, va? Och den där V8:an, det är den motorn som Node.js använder sig av för att översätta den koden som ni skriver i en källkodsfil till maskinkod som CPUn kan exekvera sen, köra sen. Varför är det här viktigt då? Det kan vara viktigt och viktigt. Det kan väl vara bra att känna till i alla fall. Att sen när det kommer att läsa klientbaserad programmering så kommer vi att gå över till att köra koden i en webbläsare och företrädesvis Chrome då. Gissa vilken motor den använder. Jo, den använder V8. Samma motor. Så ni behöver inte lära er någonting nytt egentligen beträffande JavaScript-delarna som vi tar upp i den här kursen, i kommande kurser, eftersom det är exakt samma motor faktiskt som används av webbläsare som Chrome. Allt det är faktiskt bara ettor och nollor i datorn. Vi behöver inte hålla koll på det här, men det kan vara bra att ha någon liten insikt om hur det här fungerar egentligen. Där uppe så står det 00101010. Vad betyder det där då? Ja, de där nollorna som står uppe, det är just det som lagras i minnet i datorn. När vi kör programkod till exempel, och om vi vill representera talet 42. Eftersom dator jobbar internt med talbasen 2, det vill säga binära tal, 0 eller 1. Medan vi människor företrädesvis i alla fall pratar liksom och diskuterar när vi pratar siffror och sånt där, så använder vi det med talbasen 10. Så jag menar 4 och 2, alltså 4:an där, det är ju 4 gånger 10, det är ju 40, och sen har vi 2:an där som är ett ental, det blir ju 42. På samma sätt fungerar alltså talbasen 2, det är bara att den siffran nollan som ni har alla längst till höger här, den har värdet 1. Ettan som kommer sen därefter, den har ju värdet 2. Nollan som kommer därefter, den har ju värdet 4, 8, 16. 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2056 och vad det nu är för någonting vidare. Medan om vi pratar talbasen 10 så är det 1, 10, 100 000, 10 000, 100 000 och så vidare. Va? Men datorn kan bara hålla reda på 1 eller 0. Spänningsnivåer det handlar om egentligen. Va? Om man ska gå ner riktigt, riktigt på djupet hur det här fungerar. Lite slarvigt uttryckt, antingen 0 eller 5 volt. Eller 3,3 eller vad det nu är. Mm. Så hela datorn är fylld med massa ettor och nollor, va? Och det där måste vi dela in på något sätt. Jag menar, är det här för någon typ av data egentligen? För jag menar, de här ettorna och nollorna kan representera fruktansvärt massa olika saker. Det kan till exempel vara ett tal 42. Det kan vara en sträng också faktiskt. Text kallar vi strängar här. Hej hopp till exempel. Och tittar man då lite närmare på den sekvensen med ettor och nollor som lagras i datorn för att representera strängen hej hopp, så är det den som ni ser där. Binärt värde har jag skrivit. Där har ni liksom sekvensen som beskriver hej hopp. Hur sjuttsingen fungerar det här då? Hur kan de här binärerna ettor och nollor översättas till text då? Jo, så där har ju, säger man då, att det kan vara ett ASCII-värde. Representerar varje sån här sjok med ettor och nollor. Och om vi då tittar på ASCII-värdet allra först här då, som det, där vi har 72, så går man in och tittar i en ASCII-tabell, så betyder alltså det decimala talet 72, det betyder stort H. 101, okej, det decimala talet 101, det betyder ett litet e, och sen 106, det är ett litet j, 32, space, mellanslag.
104 är ett litet H och 111 är ett O och 112 är ett P och utropstecken är 33. Och sen så vet Node datorn om hur det här ska presenteras. Va? Men det lagras alltså allting som ettor och nollor. Så vi måste hålla koll på, är det här en sträng eller ett heltal eller vad är det för typ av data som de här ettorna och nollorna representerar? Och då pratar vi någonting som heter datatyper. Så ett program kan innehålla flera olika typer av data. Och tittar vi hur det ser ut i JavaScript, och det här skiljer sig lite från språk till språk, men principerna är de samma. Men just i JavaScript så har vi då sex enkla primitiva datatyper kallas det här ibland. Och då har vi någonting som heter undefined. Ja, det är väl, vet jag inte riktigt vad det är. Det är odefinierat. Ja, det är odefinierat. Alltså det är ett värde som heter undefined helt enkelt. Null, ja, det är ungefär samma sak som undefined men ändå inte. Sen har vi någonting som heter boolean. Sant eller falskt. Sant en etta, falskt en nolla. Om vi ska titta på det binärt, hur man representerar det. True or false då på engelska. Så antingen eller är sant eller falskt. Och number, ja, det kan vara vilket tal som helst. 42, 3,14 eller vad det nu är för någonting. Ett tal, det spelar ingen roll om det är ett heltal. Alltså ett tal utan decimaler. Eller om det är ett decimaltal, ett tal som innehåller decimaler. Flyttal som man brukar ibland benämna det där. Utan allting här i JavaScript är number. Hur många är det av er som har sysslat med ett annat programspråk som till exempel C-sharp, C++, Java? Då har ni olika datatyper för om ni ska ha heltal eller flyttal. Det där kunskapen kan ni ta och slänga någonstans, i alla fall när ni håller på med JavaScript. För här har vi en datatyp för alla värden som ska representera ett tal. Sen har vi någonting som heter symbol som jag inte ska gå in på och förklara vad det är för någonting. För det är så himla bökigt men den är rätt så ny. Den kommer inte komma nog i kontakt med rakt upp och ner om ni inte själva tar initiativ till det. Det är ett sätt att skapa unika värden kan vi väl kalla det. Och sen så har vi då det här med att hantera strängar. Det gör man via en datatyp som heter string. Så då, vi har sex stycken primitiva datatyper. Undefined, null, boolean, number, symbol och string. Och de som ni kommer att jobba mest med under den här kursen, frivilligt höll jag på att säga, det är väl boolean, number och string. Det är ofrivilligt kanske det dyker upp något undefined här och där. Ofta så skriver man i program som man, där man verkligen vet vad det är för något som ska komma tillbaka, vilket data det är man ska hantera, så därför vill man inte ha undefined. Mm. Så det kommer man i alla fall att råka ut med jämna mellanrum. Okej, men de här de kan vi inte använda för att beskriva alla typer av objekt, data som man vill jobba med egentligen när vi skriver program, utan därför så krävs det något som är lite mer kompetent, lite mer komplext, och det är ju objekt då. Där man kopplar ihop ett namn ihop med ett värde på något sätt. Men det kommer vi till lite längre fram i kursen, typ nästa vecka eller sådär. Mm. Och alla värden som vi stoppar in i applikationen som vi hanterar i applikationen måste vara någon av de här sju typerna. Sen kan man hitta på egna också. Men de i sin tur måste ju bestå av de här sju. Det finns inga fler att välja på. Det finns ju en operator som jag kan till exempel ta och skriva type of och sen kan jag skriva någonting. 42 i det här fallet. Och det jag får reda på då, det är i form av en sträng då. Vad är det här för någon datatyp? Så skriver jag type of och så 42 så får jag tillbaka number. För ibland så när man skriver program, applikationer, så vet man inte alltid vad det är för någon data som man får att leka med. Utan då vill vi veta, är det här number eller är det en sträng eller vad är det här för något objekt som jag har fått till mig? Men type of 42 returnerar en number också. Så type of 3 decimalpunkt. 14, ja, det är så vi skriver decimaltal här när vi programmerar, det är decimalpunkt. Det är ju jänkare som har skrivit det här från början och hittat på det här. Den anglosaxiska världen, så det blev decimalpunkt. Så när vi kodar så skriver vi våra
flyttal, våra tal med decimaler med decimalpunkt. Men den talar också om att det här är ett number. Skriver jag type of hey hop, okej, det där är en sträng. Type of true, det är ett boolskt värde och returnerar en boolean. Skriver jag type of och sen några konstiga grejer, klammerparenteser. Och sen age som ett namn och 42 som ett värde, name som ett namn och LNU som är ett värde i form av en sträng där då, och så ger det här att det här är ett objekt. Sen en liten fuling här och type of function, returnera function, men det är faktiskt ett objekt det också. Men det man ska komma ihåg här, okej, vi har det här jättesjoket med ettor och nollor i vår dator som ska representera någonting. Vi ska summera talen 1 till 10 eller vad det nu är för någonting avancerat vi ska ta och göra. Då måste vi jobba med någonting som heter datatyper, för att vi måste dela in vår applikation så vi vet vad som är en sträng, vad som är ett numeriskt värde, vad som är true och false eller vad det nu kan vara för någonting som vi behöver hantera. Så datatyper, det är något vi måste ha koll på. Och det som vi behöver ha mer koll på, det är ju datatypen number, men det tar vi efter pausen. Så vi tar en kvart från och med nu. Okej, vi ska ta och fortsätta, men innan vi fortsätter med datatypen number så ska vi ta och titta lite på schemat här. Jag återkommer till den här veckan, utanför den här är inte riktigt representativ, utan en representativ vecka. Beträffande kursen är väl den här veckan då. När vi ser att det är två stycken handledningstillfällen på tisdag mellan 10 och 12 och ett på torsdag mellan 10 och 12. Sen är det föreläsning och det brukar vara föreläsning då tisdagar 13 till 15 framöver då från och med nästa vecka. Eller om det är peer instruction där istället. Om ni går in och tittar på ett schema, ett personliga schema, så borde det vara, oavsett om ni läser VP eller UDM, så borde det se ut som att ni har två stycken handledningstillfällen i veckan. Så bra är det inte. Det är ett som ni har. Det är ett fel i schemat. UDM ska ha på tisdagar och VP ska ha på torsdagar. UDM, tisdagar, VP, torsdagar, för vi kan inte klara av att hantera 150 studenter samtidigt. Det har vi inte resurser till. Utan därför så har vi gjort den här enklare uppdelningen. Och det här är viktigt under de första veckorna här under kursen, när det brukar vara som så att det är mest tryck ifrån er studenter att gå på handledningar. Och när ni behöver ha hjälp, och det tar lite tid med hjälpen också. Om man till exempel inte lyckas få till det här med GitHub eller installera Visual Studio Code av någon anledning, så klarar man inte av att göra det. Och det är ju superviktigt att ni så fort som möjligt kommer igång med verktygen. Så har ni problem med det där, så vill vi att de ska vara lösta under den här veckan. Och vi kan inte klara en anstormning av alla, utan då är vi tvungna att göra den här uppdelningen. Längre fram i kursen och några veckor, när handledningsbehovet inte är så stort, då spelar det nog ingen roll om ni dyker upp på en tisdag eller om ni dyker upp på en torsdag. Okej, men respektera det här de första inledande veckorna i alla fall tills jag säger någonting annat. Jag ska försöka få till en ändring i schemat så att det klart och tydligt framgår av schemat att det är UDM som gäller på tisdagar och VP som gäller på torsdagar. Okej, då ska vi gå till den här veckan då. Nu börjar det bli riktigt illa. Har vi fått tag i några amanuenser, Johan? En, två, en och en halv. Ja, hur den personen, halva personen ser ut, det vill jag inte veta. Men hur som helst så på onsdag så ser ni att det ligger ute ett pass. Då är Johan inte i Kalmar, utan då är han och kör en kurs i Växjö. Jag kan inte tillsammans med två amanuenser eller ta hand om en hel grupp. Så den där onsdagspasset där 10 till 12 som då skulle gälla då UDM, kommer vi att flytta troligtvis till torsdag 8-10. Men jag har inte varit upp och kollat med salar och sådana här grejer än. Men troligtvis 8-10. Så håll utkik i schemat. Det enda jag kan säga i alla fall att den inte kommer gå upp på tisdag och den kommer inte gå på onsdag, utan någon gång torsdag, fredag. Men håll uppsikt i schemat för att se vad vi flyttar den där, va?
För vi vill ju såklart kunna hjälpa er på ett bra sätt, och då ska det inte vara som så att man ska sitta och vänta för länge på hjälp om det man behöver det under en handledningstillfälle, va? Det här gäller alltså specifikt den här första veckan. Och det ser ni då att vi har haft introduktionen här idag redan, och sen nu då 13-15 så kör vi föreläsning 1, och sen på fredag 10-12 så kör vi den andra föreläsningen, och sen så kommer vi in i lunken, föreläsning tisdag och sen labb handledning antingen tisdag eller torsdag, va? Så framöver så blir det bara en föreläsning i veckan. Så en vecka normalt, alltså schemalagt tid ut till du som, dig som enskild student, det är alltså 2 timmar föreläsning, 2 timmar handledning, det är 4 timmar, och sen så har ni 16 timmar med eget arbete. Och de 16 timmarna, de behöver ni. Då ska ni inte åka och hämta på dagis eller vad det var Johan pratade om här tidigare under förmiddagen, va? Utan det här är ett jobb. Ni ska jobba 20 timmar i veckan, och ni behöver jobba 20 timmar i veckan också med det här. Och saker och ting kan inte forceras. Det är därför som vi lägger, när det är sådana här typer av utbildningar, 2 kurser parallellt. För ni hinner inte lära er det ni behöver lära er på 5 veckor, utan ni behöver 10 veckor på halvfart. För saker och ting behöver mogna, va? Det är så fruktansvärt mycket detaljer och nyheter som ni är tvungna att sätta in er i. Så det är väl bara att säga som det är. Utnyttja de här läraktiviteterna som är schemalagda. Det ser inte ut för mycket ut för världen det här, va? Men det är 16 timmar i veckan utöver det här. Så på egen hand så att säga. Eller egen och egen. Jag menar, Slack har vi ju. Det är bara att ställa frågor där om man kör fast. Det finns alltid någon som svarar. Om ni tycker att ibland att det dröjer lite tid innan någon ur kursledningen som Johan eller jag svarar på saker och ting. Det kanske är som så att vi tycker att den här frågan, det borde någon annan svara på. För vi ser ju helst att en annan kursare svarar på en fråga som ställs, va? Man läser väldigt mycket på att ställa frågor och få svar. Men man läser oerhört mycket på att svara på frågor också. Nog om det. Är det solklart med schemat? Så långt som det kan vara solklart. Då lämnar vi det och så återvänder vi till JavaScript och datatypen number. Okej då, jag måste bara ta upp en schemasak till. Det finns fler än VPO och UDN som läser den här kursen. Och det finns de som heter interaktion, de som läser interaktions design som har den här som en valbar kurs. Det spelar ingen roll om ni dyker upp på en tisdag eller torsdag. Det är bara att välja vad som passar bäst utefter ert schema där. Ni är inte så många så att det påverkar det stora hela. Okej, datatypen number. Ja, när vi håller på i JavaScript så lagras alla tal i datatypen number, och det är 64 bitar. Så om vi tittar på tidigare här så, nu ska vi se varför, ja så ja. Så hade vi massa ettor och nollor i datorn, som ni ser här, om man räknar lite kvickt här, en grupp med ettor och nollor här, det är 8 bitar, en bit kan vara 1 eller 0. Men när vi representerar tal då, så är det inte bara 8 sådana här ettor och nollor, utan det är 64 ettor och nollor som vi kan använda oss av för att visa på värdet. För ett tal. Okej, jag kör lite tunga skript i min dator, det är därför det är lite, svarstiden är lite som den är, så därför så dyker det upp liksom waiting for a remark. Men det, så får det väl vara då. Och tal då, det kan vi uttrycka på många olika sätt, för vi vill inte hålla på att jobba med talbasen 2, även om det i vissa fall kan vara intressant. Men vi kan skriva heltal, och bara skriver siffrorna rakt upp och ner, 42. Det där kallar man på fikonspråken literal.
Vi kan också skriva decimaltal, och som jag var inne på tidigare så använder vi oss av decimalpunkt och inte av decimalkomma när vi programmerar. När vi presenterar saker och ting så är det en himla skillnad, för då är det ju vilken landsinställning som jag som bestämmer egentligen om det, hur ett tal ska presenteras, om det ska vara kommatecken eller decimalpunkt. Kör vi svenska inställningar då ska det vara decimalkomma, kör vi engelska, amerikanska, ja, anglosaxiska världen, då är det decimalpunkt där. Men alltså när vi skriver vår programkod så är det alltid, alltid, alltid decimalpunkt som gäller. Sen kan man ju använda sig av exponentiella tal också, som 4,712 gånger 10 upphöjt till 7. Då skriver man 4,712 är 7. Och det betyder helt enkelt att okej, det här är ett exponentiellt tal som är 10 upphöjt till 7 då, följaktligen. De två första är det som ni uteslutande, skulle jag nästan säga, under den här kursen kommer att använda er av. Har ni problem med de fyra räknesätten? Ingen säger att de har problem med det här. Grattis, då har ni inga problem med aritmetiska operationer. I alla fall när det gäller plus, minus, multiplikation och division när vi håller på i JavaScript. För de fungerar precis på samma sätt som ni är van från småskolan. Så 23 plus 19, det blir faktiskt 42, ja. 115 minus 73 om man är lite kvick där, så blir det 42 det också. 7 gånger 6 det blir ju 42 och 210 dividerat med 5 det blir faktiskt 42 det också. Vad är det för någon mening med det här då, med 42 då? Ja, livet. Så är det. Kan ni fundera på den, ni som inte hängde med på det? Nej, gör inte det. Fundera på nästa grej istället. Har vi något som heter restoperatorn också. Och 18 modulo eller rest reminder 5. Vad är det för någonting då? Ja, det blir 3. Det blir faktiskt inte 42. För ingen mening med livet och restoperatorn höll jag på att säga. Men jo, det har det visst. Men det har lite med heltalsdivision här att göra. Och vad som blir kvar om vi gör en heltalsdivision. Nu är mina döttrar 20 och 18 i år, men en gång när jag hittade på lite exempel runt omkring hur jag skulle förklara det här, var de ju liksom lördagsgodis på sig, hårda klubbor och sådana här grejer. Okej då, 5 hårda klubbor, jag har 2 döttrar. Hur ska vi ta och dela de här så att det blir rättvist? Jo, Johanna får 2 klubbor och Emma får 2 klubbor, och vem får den som är kvar? Nej, brukar man säga att det är jag som får det. Men jag är diabetiker så jag ger den till hustrun. Men alltså, vi kan inte klara av att dela den sista klubban, för den är ju stenhård. Så den får ju någon annan ta då, så att mina 2 döttrar får 2 var. Men vad blir över av de här 5 när mina döttrar får 2 var? Och 1. Resten. Det är det som den där operatorn ger. Så har vi 18 modul och 5 då, så är ju 5 gånger 3 det är ju 15, va? Det går ju jämnt upp. Och de här 3 som blev, vad är det då? Ja, det är ju resten. Hade det stått 20 modul och 5 så hade det blivit 0. Eftersom 20 dividerat med 5, det går ju jämnt upp. Då blir det ingen rest, det blir ingenting över. Om vi tänker på det här i heltalsperspektiv, det är enklast att göra det. Om man ska fundera lite hur den där fungerar. Är det någonting som ni kommer användning för då? Ja, det har jag ju sett till övningsuppgifter och examinationsuppgifter. Självklart. Den måste ni kunna. Multiplikation, det har högre prioritet än addition. Så följaktligen så räknar inte den ut i den ordningen som man har skrivit. Det fungerar precis som vanligt i matematiken, va? Så att multiplikation och division, det har högre prioritet än addition och subtraktion. Så i det här fallet så tar de först 2 gånger 7 och sen därefter plus 4. 18 med andra ord, va? Ja, just det. Jag glömde stänga av det där. Och är det som så att vi vill att additionen ska gå före multiplikationen, hur gör ni matematiken då? Så får ni inte titta där. Parenteser, va? Parenteser är det som har högst prioritet. Så att jag planerar parenteser runt omkring det, så kommer det alltid utföras allra först. Och av en händelse är 4 plus 2, det är 6. Och sen tar vi 6 gånger 7, då blir det 42. Ja, just det. Ja,
Ingenting nytt, kanske annat än restoperatorn. Egentligen, va? Så jag menar, det är bara att räkna på som vanligt. Sen har man lite spännande datatyper här, eller värden som finns under sorterade under datatypen number också. Ibland så kan ju tal bli oändligt stora, va? Infinity. Men de kan bli oändligt små också, så då är det minus infinity. Och sen så kanske det är ett tal som inte egentligen är något tal, eller som inte är ett tal helt enkelt. Då är det inte ett tal, not a number, none. Uppgifterna som ni kommer jobba med är väl gjorda på det viset. Ni aldrig borde råka ut för infinity, minus infinity eller not a number. Gör ni det så är ju chansen, eller risken, hur man nu ser på saker och ting, att ni har gjort något fel. Ha kläm på de här liksom sakerna, hur ni skriver ett heltal, hur ni skriver ett flyttal. Och ha koll på de här aritmetiska operatorerna. Eller koll och koll. Kom ihåg dem ifrån det som ni har kunnat tidigare. Och lägg lite extra fokus kanske på den som ni inte har någon koll på, nämligen restoperatorn. Det står lite i kurslitteraturen om det här också, specifikt beträffande restoperatorn. Det var number det, som hastigast kommer såklart att återkomma till det här. Vi kommer upprepa saker och ting. Nu lämnar vi inte number bakom oss. Ni har fått en introduktion till det. Ni kan inte allting som ni behöver kunna om number. Tänk om det vore så lätt. Ska ni få en introduktion till datatypen string då? Och det är det som vi använder oss av när vi ska representera text i vårt program på det ena eller andra sättet. Och strängar i JavaScript kan man skriva på ett antal olika sätt, till exempel de här tre. Där vi kan använda fnutt eller, ja, jag vet inte, gravaxand kallar man det där tydligen, bakåtsnist. Det brukar vara lurigt att hitta det där på tangentbordet. Det är uppe vid backspace-tangenten på 104-tangentbord. Ni som har Mac, grattis, lycka till, hitta den. Jag kan den inte eftersom jag inte är en Mac-människa. Det vill säga, jag kör inte på en Mac utan jag kör på Windows och har ett för mig normalt tangentbord. Option Shift 7, det kommer ni alla ihåg, ja. Bra. Nej, men den är viktig faktiskt, Option Shift 7. Den ska väcka i mitten att ni Mac-människor så kan ni kunna den där. Om inte annat så kommer ni att lära den där, för den där är rätt användbar faktiskt. För det är en speciell typ av sträng som man skapar när man skriver den där. Det får vi återkomma till. Men en sträng blir det i alla fall. Sen kan man skriva inom dubbelfnutt, som man ibland kallar det, men som heter ju citattecken, va? Men det är inte i den här kursen. Det är helt tillåtet i språket JavaScript att skriva en sträng på det här viset, men inte i den här kursen, eftersom vi har en kodstandard som vi ska tillämpa. Och där är det inte tillåtet enligt den kodstandarden att skriva annat än med de två översta. Så citattecken, då kommer ni få anmärkningar ifrån Standard.js när ni ska ta och kontrollera ifall er kod motsvarar de kraven som vi ställer på koden. Både beträffande funktionalitet, det vill säga att 1 plus 1 verkligen ger 2 i ett program, och att ni har skrivit koden på ett sådant sätt så att ni möter kodstandarden. Här handlar det inte bara om att lösa uppgifter, ni ska göra det på ett bra sätt, ett högkvalitativt sätt. Och att använda en kodstandard är ett steg i att skriva kod med hög kvalitet. Får ni välja en annan kodstandard? Nej, inte i den här kursen. Ni ska använda er av Standard.js och ingenting annat. Och är ni vana vid att skriva JavaScript-kod och använda en annan kodstandard som är ESLint eller någonting sånt där, sorry, då får ni ta i den här kursen att välja att använda er av Standard.js. Numeriska värden, de kunde vi addera, subtrahera, multiplicera, dividera och så vidare. Och typ en string, där kan vi inte göra någonting annat än att slå samman strängar. Konkatenera på fikonspråk då, hopkedja eller vad det nu är från latinet, är väl ursprunget till det där. Då skriver man bara plustecken mellan de här strängarna och så får man tillbaka en sträng där som sitter ihop helt enkelt. Fix och färdigt.
Är ni vana att skriva programkoden något annat objektorienterat språk som C-sharp till exempel, C++ eller någonting, då är det big no-no. Eller C++ kanske man inte ens kan göra. Ja, det var så länge sedan jag höll på i det. Men jag, i C-sharp där är det inte smart, säger man, att konkatenera strängar på det här viset, utan då ska man bete sig på ett annat sätt. I JavaScript är det jätteokej att slå ihop strängar på det här viset. Det är smart som tusan. Så det kan man göra. Om man vill ha en sträng där som innehåller liksom så att den ska gå över flera olika rader, då kan man använda någonting som heter escape-sekvenser, och då kan man tala om att man vill ha ett backslash n, för det betyder faktiskt att det är en ny rad. Eller line feed på engelska. Och vill man att vagnreturen ska gå tillbaka så är det ett tecken till, och det är det i Windows-världen egentligen. Då är det carriage return line feed backslash n backslash, backslash r backslash n. Hur många är det som har använt en skrivmaskin? Ja, några stycken. Ni vet vad det innebär då med en vagnretur. Ja. Eller hur? Vilken tur. För det är precis just det här det handlar om. Nämligen att den vagnen som man, när man håller på att skriva, som förflyttas hela tiden åt höger. När man trycker på enter, vad händer då? Jo, då åker vagnen tillbaka och sen så går rullen fram en rad. Va? Här är det bara ett tecken för raden. Vagnreturen är på automatik. Så det är bra att vara gammal ibland och ha kommit i kontakt med gamla prylar, för då hittar man saker och så man kan hänga upp såna här onödiga grejer på. Ajaja. Men hur som helst, skjuter vi in backslash n i en sträng på det här viset, då kommer det inte ut backslash n. Eller jo, det gör det, för det är det som står precis efter delas där, va. Så då blir det en ny rad helt enkelt. Okej, number och sen strings och sen så har vi boolean, och vi är snart färdiga med de här viktigaste primitiva datatyperna. Det här är väl jättelätt då, det är bara två värden att hålla koll på, true eller false. That's it. Ack så bedrägligt det här är. Men 5 större än 3, det är ju sant, eller hur? 5 är ju större än 3. Och det här kan ju faktiskt ta och leka lite med. Nu kör jag i Windows och jag kör det här ifrån kommandoprompten. Man kan köra det från PowerShell. Man kan köra det såklart ifrån någon konsol av något annat slag om man sitter på något annat operativsystem. Det spelar ingen större roll, men jag skriver Node här i alla fall hur som helst. Och nu är jag inne i Node-plattformen och kan skriva uttryck i JavaScript rakt upp och ner här, så 5 är mindre än 3. Vad tror ni jag får för svar? False får vi på förslag. Tantaran. Rätt! För det är fel. Eller false. Ja just det, fel var det inte. Nej. Helt korrekt. Så jag kan ju skriva saker och ting. Det här kommer ni alla att göra. Jag bara visar liksom att man kan skriva uttryck som det här kallas. Rakt upp och ner eller i JavaScript. Så kan vi få tillbaka om det här är true eller false. Men däremot om jag då skriver 5 större än 3. Så är det sant. Sen 5 är lika med 3. Det är sant. 5 är lika med 5. Är det sant? Vi har ett number, va, som jag skrev 5 och undersöker om det är lika med strängen 5. Det är två helt olika saker. Det är såklart att det är false. Ja, just det. När vi håller på i JavaScript här, då är det inte bara 2 eller 1. Eller 2 likhetstecken vi ska använda. Vi måste vara riktigt övertygade om att det verkligen är en number 5 som ska vara lika med number 5 eller number 5. Men det, vi måste använda 3. Det här är jämförelseoperatorer heter det här. Va? Men det här ger alltså ett boost värde, true eller false. True or false.
Så 5 större än 3, det är true. 5 mindre än 3, det är false. Mats mindre än bäst, det är ju inte sant det. Eftersom M har ju ett numeriskt värde 77 och B har ett numeriskt värde, alltså versalerna, M och versalerna blir, har ju ett värde då 66 och 77, det är ju inte mindre än 66, så det är ju inte sant det där, va? Så det går bra att jämföra strängar också, det behöver inte vara numeriska värden. Och Mats är mindre än bäst med litet B då. Okej, M är ju fortfarande 77, men nu har vi ett litet B. Och det är 98 och 77 är ju mindre än 98, så det är ju sant. Och det där grundar sig på de där, när man jämför strängarna då, vad de har för något ASCII-värde. Vad fasen var ASCII-värde för något? Det sa han ju någonting om. Vad var det? Ja, där hade vi det. Längst ner. Nu kan jag inte zooma in det här, beroende på den här JavaScript-applikationen jag använder som jag kör, eller JavaScript-historien som jag använder för att köra presentationen. Men här finns ju alla tecken som vi kan skriva i strängar, och de har ju en numerisk representation, det numeriska värdet som jämförs när man kontrollerar om det är större eller mindre än, eller lika med eller skilt ifrån, eller vad det nu är för någonting man kontrollerar. Det är en del av en ASCII-tabell. Där hittar ni inte Å, Ä, Ö ihop med de övriga tecknen, eftersom gissa vem det var som konstruerade den första ASCII-tabellen. Det var grabbarna på andra sidan Atlanten som bara kör med A till Z och glömde bort oss alla andra här i Europa eller övriga världen. Bara vi fick vårt, tänkte jänkarna, och nöjde sig med A till Z. Så det finns en utökad variant av den här också, som där man har stoppat in de svenska tecknen på lite olika ställen då. Sedan dess har det hänt lite i världen. Vi har någonting som heter Unicode, där man har rummet 65 535 tecken. De räcker inte. Så därför så är man tvungen att hitta på andra sätt att representera ännu fler skrivna språk som finns. Men det är en helt annan historia som vi överhuvudtaget inte alls kommer berätta i den här kursen, eller i någon kurs vad jag vet som ni läser. Okej, när det gäller numeriska värden så kunde vi som sagt addera, subtrahera, multiplicera, dividera och så vidare. Och när det gäller strängar så kunde vi konkatenera. Okej, när vi har booleska värden, vad kan vi då göra då? Ja, jag vet inte riktigt vad man ska använda för någonting, men någonstans har jag sett att man säger sig att man resonerar runt omkring booleska värden. Och i princip så är det handlar om det att om vi vill undersöka kanske om två värden är sanna. Hur gör vi det då? Jo, det gör vi genom att använda oss som en operator som heter AND, som symboliseras med två stycken och-tecken. Solen skiner ute och det är 20 grader varmt i vattnet. Är det schysst att bada? Ja, sant va? Solen skiner ute, isen ligger, alltså det är 0 grader i vattnet, och där under, är det schysst att bada? Nej, det är falskt det. Men båda de här två uttrycken måste alltså vara sanna. True eller false? Ska vi festa ikväll, true? Är det fredag? False? Ja, det spelar ingen roll, vi festar i alla fall. Eller hur? Det är alltid sant att man festar. Typ. Det spelar ingen roll vad det är för något, om det är måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag eller lördag eller söndag. Och sen så har vi någon operator som är ett utropstecken, det betyder något, och byter man värde på det här falska värdet. Så icke false, det blir true, och icke true, det blir false. Hur många är det som har läst digital teknik här? Två då, Johan. Ja. Ni som har läst digital teknik, ni har ett enormt försprång här som de andra kan knappa in på 5-10 minuter sådär. Men. För där kan man det här på sina fem fingrar, och då kanske det är som så att man även vet vad någonting som heter sanningstabeller är för någonting. Här kan vi då se en liten sammanfattning av det här, och gud vad det här ser svårt ut. Och vilken användning ni kommer ha av det här, och hur lätt det här är att resonera runt omkring. Och det här kommer inte bli något som helst bekymmer för er när ni väl sätter er in i det här, va? Återigen, det är inte meningen att ni ska lära er det här och nu, utan det här är en introduktion till de olika begreppen, så att ni börjar bygga på det lilla trädet som ni måste hänga upp all er kunskap på, va?
Men här har vi då sanningstabell för de tre stycken operatorerna som vi pratar om här, nämligen och, eller och inte. Så operatorn och kräver att båda värdena är true för att resultatet ska bli true. Så om man nu tittar på den här tabellen som finns här nu då med and, så har vi false, false, inget av värdena är true, resultatet blir false. Vi har värdet false, true, det ena är false och det andra är true. Båda är inte true, det blir resultatet false. Och true, false, det blir false och true, true. Ja, båda två är true, då blir resultatet true. Hur ska man tänka runt omkring det här om man inte vill plugga in det här så att det fungerar på det här viset? Jo, kan man ha en liten minnesregel, trix och fix grej. Så fort som det är så kan ni tänka multiplikation. Vad är 0 gånger 0? Jo, det är 0. Och 0 symboliserar false såklart. Och vad är 0 gånger 1? Ja, det blir 0 det också. Och 1 gånger 0, det blir 0 det också. 1 gånger 1 däremot, det blir 1 true. Så när ni har and så kan man tänka multiplikation då. Båda två krävs att det är ettor för att det ska få 1 eller true då i slutändan. Medan om vi då tar jämför med år, då ska vi då istället för multiplikation tänka addition. Så 0 plus 0, det blir 0. Och vad blir 0 plus 1? Jo, det blir 1 och 1 plus 0, det blir 1. Och 1 plus 1 blir... Nej, det blir inte 2 även om alla ni tänkte det, utan det blir faktiskt 1. Eftersom vi lever i en binär värld. Antingen är sak och ting 1 eller så är det 0. Men alltså, när vi programmerar, då använder vi inte 1 och 0. Det är en sån där liten tankegrej som ni kan använda i ett huvud när ni ska ta och... ända ihop två stycken värden, true eller false. Eller om ni ska köra or. Eller om ni ska köra not då, där ni ser att har vi false och vi kör not på det så får vi true. Har vi true och kör not på det så får vi false. Har ni sammanfattat på en enda bild, de där grejerna. Det här kommer inte vara något som helst bekymmer för när ni väl börjar jobba med de här grejerna. Det kommer falla sig väldigt, väldigt naturligt. Har man lite mer komplexa uttryck där man har... inte bara ett enda sånt här och eller i sin, sitt, ja, det man håller på att skriva, utan det är flera grejer som hänger ihop, alltså som plus och minus och multiplikation och division. Man kan skriva flera sådana saker efter varandra, va? Så kan man göra här också. Då börjar det bli lite jobbigt att tänka efter hur saker och ting förhåller sig, och då kan det vara bra kanske att tänka på multiplikation och addition. Mm? Uttryckssatser och program. Nu har vi bara pratat egentligen om enskilda värden. Vi har skrivit faktiskt några uttryck, vi skulle kanske till och med kalla det satser också. Gjorde jag här i konsolen ju. Men om man tittar på uttryck eller på expression som det heter på engelska. Så om vi ska översätta det här till någonting som eller sätta likhetstecken med det mot något som ni känner igen, så kan man då säga att expression, det kan man likna vid ett ord som finns i en mening, va? Och sen så sätter vi punkt på meningen och då blir det en sats. I motsvarigheten då, va? Och K då, som skapar ett uttryck då, som skapar ett värde då, det kallas för ett uttryck. Så skriver vi 42 rakt upp och ner så är det där faktiskt ett uttryck, för det representerar ett värde. Skriver vi då lite längre saker som 4 plus 8 inom parentes gånger 3 plus 6. Så är det också i sig ett uttryck, för det representerar i slutsatsen ett värde. Och en sats så i sin tur, den kan innehålla ett eller flera uttryck då. Som 42, det är ett uttryck, men det är också även en sats. Strängen 4 plus 2, okej, det är två uttryck och de där tillsammans då utgör en sats. Och likadant är det där 4 plus strängen 2, det är väl också en sats. Så då ser ni här att det går jättebra att slå ihop en sträng med ett number eller number med en sträng. Resultatet blir alltid en sträng. Ni som har kodat, det är något C här, lätt språk, Java, C++, ja förlåt, det är C, C-sharp och sånt där. Ni är väl vana kanske vid att avsluta alla satser med semikolon. Det kan ni också vara vana vid om ni tidigare programmerat JavaScript också. För då kanske det är vad ni har lagt det till med stilen att alla satser i JavaScript avslutas med semikolon. Inte i den här kursen, för det förbjuder kodstandarden.
ni måste följa kolstandarden i kursen, så det är bara att lägga sig om med den där, och det är lite jobb att göra. Jag vet, för jag har gjort det. Är det några nackdelar att sätta dit ett semikolon då? Ja, varför skriva fler tecken än vad man behöver? För det finns så otroligt få tillfällen i JavaScript där man verkligen behöver sätta dit ett semikolon. Så det är bättre att ni lär er när ni verkligen behöver det, istället för att ni slentrianmässigt sätter dit ett semikolon här och där ni tycker att det behövs. Så det ska inte behövas att göra. Så kursens kolstandard kräver att semikolon aldrig används. Det är ju en sanning modifikation då, bara för att det finns speciella tillfällen där man verkligen måste avsluta en sats med ett semikolon. Men det får vi väl återkomma till. Men det är helt okej att sätta dit semikolon, men dock inte i denna kurs alltså. Det är någonting vi kommer återkomma till, men vad blir det för något program egentligen om vi bara skriver dit massa uppgifter som vi aldrig kan ändra på? Jag menar, hur många är det som skulle köpa en kalkylator som är expert på att räkna ut vad 4 gånger 6 är? Nej, precis, ingen. Lika lite som det är någon som skulle köpa ett program, ett dataprogram som var expert på att göra precis en sak varenda gång. Exakt likadant. Då skulle vi inte behöva datorer längre, för datorer, det är ju generella maskiner som man kan instruera att göra generella saker. Och det är ju det vi ska fortsätta med. Så vi måste alltså kunna variera vårt program. Vi måste kunna variera vad det är för något data vårt program behandlar. Ja, vad ska vi hitta på för någon liknelse då? Ja, vi måste variera vår inhandlingslista, för annars får vi käka samma mat varenda dag. Nej, ingen höjdare. Om man inte har snöat in på nudlar som ni kommer göra i slutet av varje månad. Mm. Vad käkade min dotter till kvällsmat igår? Hon är uppe i Uppsala. Nudlar såklart. Det gäller att gå in i studentrollen ordentligt från början. Men, så kan vi inte tänka när vi programmerar. Utan vi måste kunna variera innehållet i våra program. Och vi måste kunna variera vårt data som vi behandlar våra program. Och då använder vi variabler. Och variabler, de kan vi se som den där kassen vi springer hem ifrån den lokala hökan. Handlaren som finns där i närheten. Utan vi kan ju stoppa ner precis vad som helst i den där kassen, eller hur? Det behöver inte vara samma prylar varenda eviga gång. Och den där kassen då som vi använder oss av, det är den som vi kan tala om här. I det här fallet står det count till exempel. Och för att tala om att det här minsann en kasse som kan innehålla någonting, så har jag i det här exemplet skrivit lätt framför. Let count. Jag kan också i samband med att jag skapar kassen, fylla kassen med lite data. Jag skapar inte kassen här, sorry. Jag skapar en variabel såklart. Va? Så jag skapar variabeln som heter result. Och sen så tilldelar jag den. Det är det som är likhetstecknet. Tilldelningstecken. Jag tilldelar den här variabeln result ett värde. Och sen så har vi ett uttryck därefter. 4 plus 8 gånger 3. 4 plus 8 gånger 3 plus 8 som blir 44. Okej. Okay. Så 44 kommer innehålla värdet. Result kommer innehålla värdet 44 och ingenting annat. Va? Okej, okay, det här var ju en variabel sas det då. Så jag menar, efter att vi har tilldelat en variabel ett värde så kan vi förändra värdet. Den kan ju variera värdet då. Va? Variabel, variera. Så om vi tittar på det här igen, let result här då, så har vi då 4 plus 8 gånger 3 plus 8 som är 44. Så kan vi förändra dess värde längre fram i programmet till exempel 13. För att senare då använda result i ett uttryck för att tilldela result värdet av result plus 29 som i det här fallet blir då 13 plus 29 som blir 42. De som har kodat tidigare JavaScript och så för all del när ni springer på artiklar, i böcker eller vad det nu är för någonting, programkod, kanske ser att aha, det är inte bara lätt man kan använda utan man kan använda var också. Och det kan jag säga så här att i den här kursen så premierar jag användningen av något som heter lätt, eftersom det är någonting som heter block scope.
Medan VAR är något som heter function scope. Det är superviktigt att ha koll på skillnaden mellan de här. Och det här kommer jag att återkomma till. Men det är det som är skillnaden. Så finns det en tredje variant som jag kan använda mig av för att skapa en container för data. Men då är det inte längre en variabel utan då blir det en konstant. Och då använder man istället för lätt eller VAR använder man konst, C-O-N-S-T. Och då blir det en konstant. Det kan vi inte ändra på. Det bestämmer vi när vi skriver programmet vad det här ska vara för något. Finns det några sådana där värden som aldrig ändrar på sig? Som kanske är bra att de inte går att ändra på? Ja, ska vi skriva en applikation som till exempel beräknar arean på en cirkel så är det väl rätt så schysst att vi har tillgång till talet 3,1415, 9 och vad det nu är för någonting som följer efter. För den pi, det ändras inte på något sätt, va? Ska vi skriva ett program som jobbar med den absoluta nollpunkten, minus 273, vad det nu är för någonting, Kelvin. Den ändrar inte på sig den heller, den är det. Då använder vi en konstant istället. Va? Och likadant är det faktiskt när man skriver programkod, men det kommer jag inte visa idag. När vi skapar funktioner så vill vi inte att det ska vara möjligt att ändra på de här funktionerna. Då använder man också konst. Men det här tas upp i kurslitteraturen lite längre fram. Det är därför jag inte har någon bild på konst just i dagens presentation. Och variablens namn, okej, där kan vi inte namnge dem precis hur som helst. Det första tecknet där är ATZ. Surprise, surprise. Jänkarna var ju framme här. Och sen så har vi understreck och vi har ett dollartecken också. Och det som vi inte får inleda en variabels namn med, det är alltså en siffra. 0-9. Resterande tecken efter den första går det jättebra med ATZ, understreck, dollartecken och siffrorna 0-9. Okej då, så ni som är lite mer bevandrade, jag vet ju minsann att man kan använda å och ö när man namnger variabler och sådana här grejer. Ja, det, visst kan man göra det, men gör det inte. Undvik att göra det, för ni ska ju såklart dela med er av ett kod till fler som inte sitter med ett sånt här tangentbord som jag sitter med som har OÄÖ och fattar vad det där är för någonting. Ja. Det är ett stort community som sträcker sig utanför Sveriges gränser. Lär er programmera och namnge saker och ting på engelska. Så blir det så mycket enklare för er. En variabel, det behöver inte nödvändigtvis vara ett ord som count, utan det kan vara ju best book ever till exempel. Det är tre ord i den där. Hur ska jag skriva det där för att det ska bli lätt att läsa för oss människor egentligen? Och då brukar man göra så här att det första tecknet man skriver, det är en gemen. Det är inget gement över det, alltså elakt över, utan det är en liten bokstav vi kör med. Best book ever. Och litet b och sen så varje ord som följer därpå börjar vi med versal, stort b. Det är den kodstandarden vi kör med i den här kursen. Och sen så kan man väl tycka att The Hitchhiker's Guide to the Galaxy, eller ja, Galaxy, att det är världens bästa bok. En underbar öppningsscenen i filmen tycker jag själv, alltså när puben ska skövlas med marken bara för att de ska dra en stor motorväg där och han som äger puben är fruktansvärt ledsen över detta och sen så kommer rymdvarelserna in och ska utplåna jorden bara för att de ska ha någon galaxisk bana som ska passera just där jorden befinner sig så därför vill de spränga jorden i luften. Små och stora problem, ja. Kort sammanfattning om introduktionen i alla fall till den filmen. Som slutar med att vi får reda på meningen med livet som är ju 42. Och följaktligen så kan man namnge en variabel som ska tala om att vad som innehåller mening med livet. Så alltså, the meaning of life då, med stora och små bokstäver. Camel casing kallas det där. Och i det här fallet så får det värdet 42 enligt den filmen. Oj, aha, jag skulle inte dra över, sa jag. Men, nyckelord och reserverade ord. Det finns massvis med nyckelord och reserverade ord som vi inte ska använda oss av när vi skapar variabler, konstanter, funktioner och vad det kan vara för någonting. Råkar ni få något fel när ni har namngivit någonting så då kan det vara beroende på att vi har använt ett reserverat ord. De är lite olika färgkoder där för man grupperar dem på lite olika sätt. Nog om det. Okej, funktioner då? Ja, alltså det finns ju såklart en förskräcklig massa inbyggda funktioner, men ja, alla inbyggda funktioner som finns, de
gör inte allt det som alla program någonsin behöver kunna göra, utan vi måste faktiskt skriva egna funktioner. Men en inbyggd funktion, till exempel, det är console.log här. Så skriver jag console.log och sen inom parentes kan jag skriva en sträng eller en variabel som innehåller värdet, en sträng. Och så har vi console.log urging och vi har någon snubbe här som ska använda sina krafter på något sätt, så kan det komma ut i konsolfönstret såklart. Om vi skriver sådär, så use the forks, Luke. Vilket kan vara bra om man inte är van att käka med pinnar, va? En annan exempel på en inbyggd funktion, det är att ta reda på det minsta talet av flera tal. Då skriver jag bara math.min, okej, då får jag ut det minsta värdet. Så man behöver inte skriva allting från början, för det finns en förskräcklig massa inbyggda funktioner. Men som sagt, ni måste skapa era egna funktioner. Och ja, det här kan man göra på jättemånga olika sätt. Här är bara två av de här olika sätten som jag visar på. Varför ska det vara lätt? Det är bara variabler som är lätt. Hänger ni med på den? Ja, gör ni inte det så spola tillbaka en minut och så får ni reda på vad jag menar. Vi kan skapa funktioner i alla fall som gör olika saker. Just de här, det är exempel på en funktion som är skapad på två olika sätt. En med function expression och en som är function declaration. Och skillnaden mellan de här, ja, det är en viss skillnad, men det får jag återkomma till. Grejen är i alla fall, ni kan skapa era egna funktioner och ni kan anropa de här funktionerna. Och sen så händer det som finns i funktionerna och körs den koden. Jag kommer inte ihåg vilken föreläsning som det är som jag tar upp funktionen, men jag tror att det är föreläsning 3. Nytt personligt rekord tror jag. 3 minuter sen, för det där var den sista lilla grejen jag tänkte jag skulle prata om. Och vad är det som är viktigt att ta med sig? Allt. Jag säger ingenting som är oviktigt. Men en liten påminnelse som kan vara på sin plats då beträffande de här sakerna igen. Så nu säger jag en andra gång. Iterativt beteende. Jag upprepar vi saker gång på gång på gång till slut så kommer in, va? Onsdag. Ingen handledning för UDM. Torsdag, som det ser ut enligt schemat där, va? Mellan 10 och 12 så är det handledning för VP. Jag kommer att flytta i schemat den här onsdagstiden till antingen torsdag eller fredag någon gång. Håll utkik i schemat. Så UDM handledning onsdag kommer att flyttas till antingen torsdag eller fredag. Jag ska försöka fixa det i eftermiddag så att ni har tid att fixa barnomsorg och inhandling, tvätttider. Va? Livet kommer emellan, va? Men studierna måste få sin plats också. Men ni ska ha en chans att planera. Så jag ska försöka fixa till den här ändringen så fort som jag bara kan. Tack för idag.